meter kvar. Här kommer nummer 6, Montemajor. Grepp nu för nummer 6, Montemajor, som har mindre än 100 meter till linjen. Utmanad längre ut av 11, Rombo di Canone. Längre ut också 14, Online d'Amore. 6, Montemajor. Ratsivoko varvar på kilometertiden 13,9. 6 Joker störst utvändigt ledaren. Här kommer 10 Jaguar. Jaguar Brolan har greppet. Ratsivoko försöker ett on hold allra längst ut, men det är grepp för Fleming för Jaguar Brolan. Där bilen släppt fältet till Sto SM 2014. BF i tredje spår från sista platsen, allra sist i andra spår, 7 Jambelås. Men det är 3 Valnäs Chili som leder med mindre än 200 meter till mål. Här kommer 7 Jambelås längst ut i banan och kopplar grepp för Isemannen. Galopp Your Highness. Fleming Jensen skräller med Jambelås.